Då minskar effekten. Är du med? Nej, ingen sån. Vad har du? Och så håll ordentligt i glasen. Håll ordentligt och håll dina grundsiktarna här. Det står mer kappade stans, eller hur? Ja. Eller hur? Håll i sånt som dricker. Och så doppar där. Ingen finger upp där. Ta ner din finger. Ja, ner på drickan. Ja, precis. Och så ta bort handen och så dricker. Nej, upp på handen. Hallå! Så, du var inte med i handen! Vad sa du? Du var inte med i handen! Nej men fan vad bra, du såg ut som en hård kille! Ja. Hörrni, den här också!